Nu är det dags att fånga upp några av veckans viktigaste nyheter med vår nyhetspanel. God morgon och välkomna Alice Teodorescu, Fredrik Segerfeldt och Veronica Palm. Tack. Mitt i sommaren, mitt i hettan. Ja. Vi måste nästan börja med det som kom nu på morgonen. En jätteaffär, Sveriges största medieaffär. Mm. Telia köper TV4 som ju blir Telia-ägt. Statligt ägt. Statligt ägt. Och Telia ägs ju till viss del av staten. Och staten har också SVT. Mm. Två. Mm. Det naturliga då tycker jag är att bra, då har staten TV4. Då kan vi lägga ner SVT 1 och 2. Och det tycker du oavsett. Det har ju du tyckt även innan det här. Ja, men nu argumenten är ju starkare. För nu har ju staten redan en TV-kanal. Men kan staten vara kvar i Telia om det här ska gå igenom? Är det lämpligt att man har en sån dominans? Nej. Nej. Överhuvudtaget kan man ju ifrågasätta varför staten ska äga TV-kanaler. Så är det ju. Jag tycker det finns poäng med ett statligt ägande generellt i vissa branscher. Och jag tycker att det finns en poäng med att staten tar ett ansvar. Jag tycker absolut att vi behöver fri media och att public service är en viktig del av det. Jag tycker att man bör fundera på om 36-37% eller vad det är i Telia faktiskt är viktigt för staten att äga. Om det nu är så att det blir problematiskt med liksom, tv-kanalerna. Så att jag skulle nog snarare överväga den statliga inblandningen i Telia. Mm. Vad kan man använda de 36-37% till? Och att en publicist då, som Bonnier ju har lång tradition av att vara, nu lämnar en sån stor journalistisk verksamhet som TV4 och vi blir då teleägda. Finns det någon risk, fara? Ser ni någon fara i det här? Alltså det är jättesvårt att bedöma, det är så tidigt. Liksom. Ja, det är svårt att avgöra. Ja, men sen lite också, det finns ju, jag tycker din fråga andas lite så här publicist, journalist, arrogans, som är så här, vi är så fina och sådär va? Men jag menar, det som sker är liksom att innehållet och kanalerna och förmedlingen går ihop och allt mer liksom, allting blir ett och ett och liksom, man har sin egna YouTube-kanal och den som gör förmedlade gör också innehållet. Så allt det här, gränserna för publicistik och det andra blir ju otydligare och det är inte bara, och den här affären är bara ytterligare ett steg i den utvecklingen. Medielandskapet förändras. Ja. Mm. När det gäller bränderna då, det har ju kommit mycket kritik mot hur brandförsvaret är organiserat. Försvarets helikoptrar får ju till exempel inte hjälpa till här och det är väldigt decentraliserat. Är det dags att styra om vårt krisberedskap till ett mer centraliserat system igen? Ja, men och framförallt så tror jag att det behövs en mycket bättre samordning och den här krisen belyser ju det som de flesta kriser numera belyser i Sverige, nämligen att vi har väldigt dålig grundberedskap. Och det är dåligt vem som leder, det är dåligt vem som har det yttersta ansvaret. Och vi kan inte alltid bara reagera på uppkomna kriser. Vi behöver ha en mycket bättre proaktivitet och beredskap, därför att det här händer ändå vart fjärde år. Och då kan vi inte vara så beroende av alla andra och ta för givet att Frankrike eller Italien eller EU eller vem det nu kan vara alltid kommer stötta. På vilket vis leds det dåligt, menar du? Ja, men helt uppenbart så finns det brister här i vem som ska göra vad, hur man ska få till de här resurserna. Och det finns en partipolitisk kritik där jag tycker nog att man ska vara lite återhållsam, därför att alliansen har också en delaktighet i det här. Men jag tycker samtidigt det här är en typisk sån fråga som bör vara paneuropeisk, där man kan poola resurserna gemensamt, därför det brinner inte på samma ställe samtidigt. Och det är bra att länder i södra Europa som har större erfarenhet av sådana här problem har den kompetens som skickar vi hit den när det behövs här. Men jag tycker den stora reaktionen eller konsekvensen eller lärdomarna drar av det här är vilket enormt engagemang det finns i det svenska civilsamhället. Mina flöden de här dagarna har varit fulla av liksom allt från jordbrukare till kompisar till frivilliga som ställer upp med tid, resurser, pengar, kraft för att jobba. Och det tycker jag visar liksom att det går att göra det decentraliserat också utan staten. Människor kan lösa massor av problem. Men det är lite olika gemensam delar som samleva. Och det är väl också så, för det är klart att det som krävs när det blir en riktig kris, då krävs det att
att vi alla ställer upp. Att det finns människor som gör sin del, att civilsamhället fungerar, att de organisationer som finns i civilsamhället fungerar. Men det krävs också att staten gör sin del. Och där tycker jag att statsministern var väldigt tydlig och säger att vi är beredda att ställa alla resurser som finns till förfogande. Vi är beredda att göra allt. Och att den krisberedskapshöjning som redan har påbörjat fortsätter arbetet. Alltså det löser ju inga problem nu om man sitter och skriver en ny proposition. Men däremot är det ju viktigt att statsministern signalerar att vi behöver stärka och förbättra krisberedskapen i Sverige. Men kan man lita på MSR som det ser ut nu? Känner ni er trygga? MSB, förlåt. Känner ni er trygga med det här systemet? Ja, alltså det är det system vi har att hantera, och just nu så är det, just nu brinner det. Och då måste vi liksom laga efter läge, och där tyckte jag att statsministern var tydlig att vi ställer de resurser som finns till förfogande. Samtidigt så ser ju många att vi har ju fler helikoptrar och plan från andra länder. Norge har ju fler helikoptrar än vad försvaret ställer upp med. Det är väl en fråga också om förtroendet för att staten faktiskt har kontroll. Ja, och det där är ju komplicerat. Jag tycker att Fredrik har en poäng i att det brinner inte överallt och vi behöver poola resurser. Men det är klart att vi behöver också höja beredskapen, och det behöver vi för att vi har en situation där vi har förbrukat jorden på ett sätt som är helt orimligt. Alltså de här situationerna uppkommer ju inte ur intet. Det är ju för att vi inte tar det klimatansvar som vi borde göra för nästa generation och för de som bor i skogen idag. Helsingfors? Ja, det måste vi göra, för den här veckans stora utrikeshändelse var i alla fall Trump och Putin i Helsingfors. Där Trump så att säga flörtar med Putin samtidigt som han går på kollisionskurs både med NATO och sina närmaste allierade EU och Kanada och alla andra. Vad säger ni? Är det här början till slutet för västvärlden som vi är vana att se den? Det känns ju så i alla fall. Alltså det är ju en väldigt... Jag blir lite rädd av de här bilderna. Alltså det är högerpopulister när de är som bäst ur sitt perspektiv. Alltså en despot och en stenrik man som har blivit vald på ett populistisk agenda och som låtsas folklighet. Alltså det är lite varken att han är högerpopulist eller att han är rik eller man är relevant. Det som är relevant är att den liberala demokratin som har varit utgjort centrum i världen sedan andra världskriget, som har bestått av den transatlantiska kopplingen mellan EU och USA, har varit en garant för fred, liberal demokrati i världen, för att mänskliga rättigheter står på agendan, för att den mänskliga civilisationen ska vara vad den är. Nu håller Trump istället på att använda det här i sitt inrikespolitiska spel. Han är ju där för att han är mer arg på Hillary Clinton än vad han tycker att det är viktigt att hålla ihop den här. Fast det är ju precis det som spelar roll. Det är ju precis det. Han är man och att han är högerpopulist. Utan det är liksom... Jo, för det är ju det som är att vara högerpopulist. Det är ju, alltså, de är ju... Nej, men att välja att använda... att bli kompis med en annan man med stora pistoler för att på så sätt kunna vinna politiska... Han har ju fått väldigt mycket kritik från andra liksom, konservativa politiker i USA som ofta är män också där. Så att, det är ju ganska relevant. Men den förkrossande majoriteten av republikanerna stödjer ju fortfarande Trump. Absolut. Men... Gräsrötterna, men inte eliten som... Mm. Och det är ju för sig viktigt, för det där är ju en konflikt som vi ser på många håll. Ja. Men absolut, det vi ser är ju en förändring, och det som också blir viktigt av det här, det är ju att EU kan inte förlita sig på USA som man har gjort tidigare. Och på ett sätt är det kanske bra. Vi måste runda av. Det finns mycket att prata om alltid när det gäller Trump, kan vi konstatera. Tack snälla för att ni kom hit. Tack. Vi är tillbaka alldeles strax.